Vi vet vart ditt hus växte upp. Ja, det är sant. Vi har nämligen kontroll på hela processen. Från träden i skogen till ett nyckelfärdigt hus. Det, om något, garanterar kvalitet och att vi tar ansvar utifrån ett hållbarhetsperspektiv. Trä är det mest klimatsmarta byggmaterialet. Skogen är en evighetsmaskin som drivs med vatten, luft och sol. Tillsammans med Sveaskog säkrar vi redan i skogen att den förnybara råvaran vi använder, träden, kommer tillbaka. Sveaskog har ett ansvarsfullt skogsbruk som tar hänsyn till både människan och naturen. Certifieringar enligt ISO 14001 och FSC är kvitton på deras ansträngningar att skapa växtkraft för generationer. Med andra ord, en trygg partner. Älvsbyhus, ett smartare val.